Selma Lagerlöf heter jag. Och jag är tydligen död, säger guiden Fredrik Lindström. Men vart är diakonen Johan de Marquez? Säg det, säg det. Jo, hallå, hallå. Hej. God dag. God dag, god dag. Hej, hej Fredrik. Hej. Hej alla tittare. Trevligt att ni är här igen och att vi får göra en till film. Dagens film ska handla om Selma Lagerlöf, naturligtvis. Den här boken, Böndagbok, är skriven av John Bailey och den är översatt och bearbetad av biskop Johan Dahlman, Strängnäs stift. Jag tänkte läsa någonting ur förordet. Gud, låt min själ få komma till mognad innan den ska skördas. Det där har ju jag skrivit. Det stämmer. Min sann. Precis. Orden på Selma Lagerlöfs gravsten är en bön för hela livet. Det sammanfattar generationers längtan efter äkthet och ärlighet i mötet med levande Gud. Bekräftar att livet som kristen alltid är ett liv i rörelse, fyllt av lycka, misströstan, förtvivlan, tröst och hopp, till mognad. Den här filmen kommer ta kanske ungefär 10 minuter. Och varsågod Fredrik, du som experten nu, berätta lite om Selmas liv. Ja, Selma Lagerlöf då. Föddes år 1858 i Sunne, eller Östra Ämteviks församling. Nummer 5 i syskonskaran. Hennes far då var löjtnant Lagerlöf. Det var en känd familj som har bott på Mårbacka sedan 1600-talet då. Pappan tyvärr förlorade Mårbacka sen, men det är en senare historia då. Hon var väldigt lärd som liten, hon tyckte om att läsa. Det var också så att hon hade lite fysiska problem. Hon hade höftledskulan var trasig. Och hon hade lite barnförlamning som liten, men det gick över sen då. Men hon läste väldigt mycket och var väldigt intresserad i skolan då. Hon skrev också lite en bok om indian. Det var den första bok som hon gjorde då. Mm. Och sen blev hon sedermera lärare. Hon pluggade till lärare i Stockholm, blev lärare i Karlskrona. Landskrona. Och det var hon 10 år som lärare, elementärskolan. Mm. Hon var väldigt uppskattad som lärare av elever. Mm. Får jag fråga? Ja. Skrev hon böcker under tiden som hon jobbade som lärare också? Ja, hon skrev ju det. Hon skrev ju bland annat då... Var det den här boken Gösta Berling? Gösta Berlings saga. Okay. Som hon hade hört berättelser om på Mårbacka då. Det var mycket berättartraditioner, så hon skrev en bok då. Den blev väl ganska... Väldigt känd bok. Och då fick hon så mycket pengar så att hon kunde sluta sitt arbete som lärare. Hon blev författarinna på heltid då. Sen skrev hon bland annat Kristuslegender i början av 1900-talet. Mm. Och det är en novellsamling då. 11 stycken noveller som handlar om kärlek och barmhärtighet och sånt. Okej. Får jag fråga, de flesta vet ju att hon fick Nobelpris och kanske att hon satte akademin. Ja. Kan du säga någonting om det? Ja, hon fick Nobelpriset som första svenska eller kvinna och första i litteratur år 1909. Och hon kom första kvinna då i Svenska akademin år 1914. Och där satt hon till hon dog 1940. Okej. Och under hennes... yrkesverksamma år då. Den här boken, vad hette den? Nils Holgersson? Nils Holgerssons underbara resa. Det är ju egentligen en geografibok som hon fick ett uppdrag att skriva. Ja. Och då handlar det om, från början handlar det om både Norge och Sverige, för de var ju union med varandra. Men sen efter 1905 så var det unionsupplösning. Och då var det så att då fick hon redigera mycket av boken, för Norge skulle inte vara med, utan bara Sverige då. Okej. Okay. Ja. Och den blev väldigt populär, den boken. Den är översatt i många, många språk. Mm. Hennes privatliv i övrigt och familjeliv, hur såg det ut? Ja, hon hade partner som det heter idag. Bland annat den här kända författarinnan och översättaren Sofie Erkan. De reste mycket tillsammans, bland annat till Jerusalem. Hon skrev den här boken sen efter research där i Jerusalem. Då. Och sen sedermera så hade hon... Valborg Olander då, en lärarinna i Falun. Och Selma bodde innan hon köpte tillbaks Mårbacka, så bodde hon ju i Falun och träffade henne mycket. Men sen pendlade hon mellan Mårbacka och Falun. Och de hade ett
partnerskap då. Okej. Okay. Mm. Du, det finns ju otroligt mycket att läsa. Ja. Och ta del av hennes historia och verk. Det jag rekommenderar är Kejsaren och Portugalien, Nils Holgersson då bland annat, och Jerusalem är också intressant. Det finns väldigt mycket, väldigt stor författarinna alltså. Kejsaren och Portugalien är ganska lättillgänglig, så det kanske är en bok som man kan börja med då. Ja, en socialrealistisk bok, det handlar om samhället då. Ja. Tusen tack Fredrik. Vi har ju några frågor till, så om vi kan få Selma att komma tillbaka till oss i studion så vore vi jätteglada. God dag, mina herrar. God dag. Vad bra att du kunde avvara en liten till stund med oss. Vi har några frågor som egentligen är ställda av dina kamrater från tiden i Landskrona. Säg Selma, er favoritdygd? Varmhärtighet. Er favoritegenskap hos mannen? Allvar och djup. Er favoritegenskap hos kvinnan? Detsamma. Er favoritsysselsättning? Att studera karaktärer. Vad anser ni för den största lyckan? Att tro på sig själv. Vad anser ni för den största olycka? Att såra någons känslor. Er favoritfärg? Solnedgångens. Er favoritförfattare? En gryende talang. Ert valspråk? Vanitas, vanitatum, vanitas. Åh, det känner vi ju igen. Det är från predikaren. Ja, det betyder väl fåfänglighet någonting va? Ja, jag tror man skulle översätta det med fåfängligheters fåfänglighet. Allt är fåfänglighet. Ja. Tusen tack Selma att vi fick berätta, men framförallt att du själv ville berätta. Träffa dig, vad trevligt. Tusen tack. Nu mina herrar och mina kära tittare, ska jag återgå till mitt. Jag är